Nej, tror jag inte. Fish on, fish on! Nej. Är det ingen bamse? En grill. Det tror jag. Grillson! Woohoo! Last fucking day fishing. Nope. Så jävla liten är han inte. Så hoppar den nedanför. Kanon. Nej. Ja, mer än 2,5 det där. Det är en, jag tror att du har fått en öring. Ja, vad har du? Då ser du ut som en öring. Ja, men vad fan. Det har ingen lax. Jag kommer inte ta orka för öring. Ja, då får inte ta någon heller. Det är svårt att avgöra. Det tror jag. Han är större än vad han tror. Men... får jag skärt igen med... ja, frisera lite grann. Jävla lite skärtfen. Ja, det är ju lite kört skärtfen. Ja, och lite platt i ansiktet. Principmannen. Ja, det är lite manligare så att man kan ändra sig. Ja. Thank you.
rött, så de kommer ge sig direkt på hans telefon. Nu är han din. Grattis! Så vad roligt! Grattis! Tack broder! Så! Woho! En måttband eller något man har på? Jag har ett måttband med mig. Inte ett jävla helvete. Här har vi det här. Så ser det ut. Precis. Nu står vi mitt i konstigt att det är hon är älvjävligt inte här för någon som kan ta av. Ja, alla hanlax hamnar i frysen av någon anledning. Ja. Så. Och nu sitter du fast nu. Jag vill inte skära sån rå. Nej. Så här ser det ut när amatörer hover. Jag hade nog valt att vara något. Ja, vi gör det. Så vi inte hamnar mitt i blåled i helvetet. Hallå. Flugare ligger där. Ja. Här har vi måttband. Ja, men vad får du den ner? Ja, det här är ju en rejäl fisk. Ja, det vill du väl ha va? Ska jag stänga av kameran då då? So, the fishing trip is over for this time. We had a great week, I must say. Really, really good. Everybody got the salmon. I think we landed about 6 salmon. So now it's just a road trip back home. So see you guys in the next fishing video thing. Take care. Bye.